Enig är ett nätverk för energieffektivisering och har huvudsyftet att hjälpa svensk tillverkningsindustri att sänka sin energianvändning genom att samla, skapa och sprida information om energieffektivisering. Enig kan hjälpa ert företag med allt från grundläggande introduktion om energi till att vara en partner och rådgivare i ert energiarbete och vid uppstart och genomförande av projekt. Det betyder att du alltid kan använda Enig som din kunskapsbank och ditt bollplank när du behöver råd och stöd för hur du kan sänka energianvändningen i företaget. Ännu en styrka med Enig är att vi tillhandahåller expertis och stödjer ett flertal olika branscher. Detta möjliggör ett branschöverskridande samarbete inom gemensamma intresseområden, exempelvis inom ventilation, tryckluft och belysning. Varför uppfinna hjulet på nytt när lösningarna redan finns i en annan bransch? Är lösningen ännu inte fullt utvecklad eller anpassad för era behov, finns det stora möjligheter att inom Enig initiera, utveckla och driva projektet med arbetsstöd från vår plattform och via finansiärer söka stöd för projektet. Mer information hittar ni på enig.se.